Han var ju så snäll. Först man... Shit, vad grym du var på gympan. Först basket och sen legend på spökboll. Alltså, så knäppt att du skrev så precis och tänkte på det. Jag trodde att jag kunde lita på honom. Vi kommer lösa det här. Det är ingen fara. Okej, Johan. Jag finns där för dig. Jag är så dum. Du har väl inte berättat för någon att vi snackar på Snap? Nej, det tror jag inte. Du tror inte?